Svaret är ja. Och vi övergår till att diskutera utrikesutskottets betänkande nummer 6, Europarådet. Och ordet går först till Ola Möller, Socialdemokraterna. Tack, fru talman. Ja, vi ska alltså diskutera Europarådet här, och jag har som helt ny medlem i denna församling, Europarådet, då äran att inleda, vilket ju är lite märkligt, men det är sådan ordningen är här. Och det jag tänker att jag vill ha sagt kring Europarådet är ju egentligen vikten av att vi värnar Europarådet och utvecklar Europarådet. För i den tid som vi lever i idag, i Europa, där vi ser att rent auktoritära strömningar tar fart även i EU, men i stora delar av Europa så ser vi att utvecklingen kring demokrati, rättsstatens principer och mänskliga rättigheter går tillbaka. Vi ser att kvinnor, hbtq-personer och migranter får se sina rättigheter både ifrågasatta och rent av tillbakatryckta. Och i detta sammanhang så har ju Europarådet en helt unik roll. För man kan säga mycket om de organisationer som finns, men få organisationer har ju den bredden som Europarådet har. Och oftast lyfter vi fram OSSE som ett väldigt bra exempel, men de fokuserar ju i huvudsak på säkerheten. Men säkerheten byggs ju med demokrati, den byggs med rättsstaten, den byggs med människors rättigheter. Och därför så är Europarådets roll unik och oerhört viktig att värna. Där finns ju dock en del utmaningar i Europarådet som vi alla känner till, och en sådan är ju faktiskt relationen till EU. Det är ju så att där finns spänningar i hur EU och Europarådet samverkar, och jag tror att det är en av de punkterna som man måste börja jobba ännu starkare med, och där pågår ju givetvis ett sånt arbete, men Europarådet måste nog spotta upp sig lite där och EU måste kanske vara mer inkluderande. Likadant så är ju situationen med Europarådet som en, ja, egentligen vad man vi vet om Europarådet ute i Europa, ganska så problematiskt. De firar ju 70 år nu, här i söndags tror jag det var, och hur mycket läste vi om det i svenska medier till exempel? Hur mycket uppmärksammade vi det här i riksdagen? Att en så viktig institution faktiskt firade 70 år. Jag tror att där ligger mycket i att vi måste hjälpas åt att lyfta Europarådet. Men det är inte konstigt med tanke på att organisationen har problem. Mycket beroende på den situation som är med Rysslands annektering av Krim. Och det är förfärligt. Och det är klart att det skapar ju oerhörda problem. Och de måste ju man hanteras med. Det skapar ju också ett rent ekonomiskt problem eftersom stora delar av budgeten har försvunnit. 11% om jag inte missminner mig. Och även Turkiets inbetalningar har ju minskat. Och där tror jag att det är helt rätt att en organisation måste mätta munnen efter matsäcken. Det är ju så. Om pengarna minskar så får man göra om organisationen. Men jag tror också, efter det jag har sett i alla fall av organisationen, att det finns väldigt mycket effektiviseringsmöjligheter. Där finns stora möjligheter att göra saker bättre, effektivare och på ett smartare sätt. Många av de olika delarna av Europarådet har ju fått pålagor nu om nedskärningar på 10-15%. Men det är en del som jag är mycket orolig för, och det är att ungdomsverksamheten kommer att skäras ner med 100%. Man lägger alltså ner den delen av Europarådet som arbetar med ungdomsfrågor, och där det finns ett råd som då samverkar med ministerrådet. Och det är fullständigt förödande, för ungdomsverksamheten har jobbat med väldigt bra saker. De har jobbat med peace camps mellan Ryssland och Ukraina. Man har drivit 259 olika aktiviteter i sina ungdomscenter som ju finns i Budapest och i Strasbourg. Och man har också haft 142 MR- och demokratiprojekt bara under 2018. Och det är klart att även ungdomsverksamheten måste ta sitt ansvar i detta och kanske också ta nedskärningar på 10-15%. Men att göra som förslaget ligger nu ifrån generalsekreteraren, att man avvecklar det här och ska ersätta detta med någon slags frivillighetsorganisation, det tror vi socialdemokrater är helt förödande.
För vad är det som ska bygga Europas framtid om inte vår ungdom? Är det någonting vi borde satsa på och kanske till och med också värna och freda ifrån nedskärningar, så är det ju våra ungdomar. Det vet vi ju alla här. För ska Europarådet ha en framtid? Ska vi kunna läsa om Europarådet när det firar 80, 90, 100 eller kanske 200 år? Så är det ju via ungdomarna vi måste gå fram. Så att jag uppmanar oss alla här och även till generalsekreteraren och ministerrådet i Europarådet att tänka om i den här frågan. Sen finns det givetvis saker man måste göra annorlunda i ungdomsverksamheten. Men det förslag som ligger nu att lägga ner, det skulle vara förödande. Och det har ungdomarna här i Sverige via LSU till exempel varit väldigt tydliga med. Tack för ordet, fru talman. Tack så mycket. Och då går ordet till Boriana Åberg, M, för anförande. Fru talman, när vi talar om verksamheten i Europarådets parlamentariska församling, PASE, måste vi ställa oss frågan: vad betyder Europa för var och en av oss? Jag tror att det finns lika många svar som det finns invånare i Europarådets 47 medlemsländer. Europa har så många dimensioner, geografiska, politiska, kulturella, ekonomiska och så vidare. Ofta liknas Europa vid koncentriska cirklar där den största cirkeln är Europarådet, följt av EU, Schengenområdet och eurozonen. Den största cirkeln innehåller våra gemensamma europeiska värderingar. De värderingarna som Europarådet slår vakt om, demokratin, de mänskliga rättigheterna och rättsstatens principer. Vi som representerar medlemsländernas 830 miljoner invånare träffas under 4 sessioner om året för att arbeta för fred, frihet och utveckling genom dialog och samarbete. Åtminstone så borde det vara. Tyvärr har debatten i församlingen sedan några år tillbaka allt mer kommit att hända om hur flera medlemsländer inte värnar om dessa fundamenta: demokrati, rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Länder som Turkiet, Azerbaijan, Ryssland, Ungern med flera har i både ord och handling visat att de inte delar de grundläggande värderingar som Europarådet står för. Detta har onekligen skadat organisationens trovärdighet som främsta företrädare för och försvarare av mänskliga rättigheter. Fru talman, Rysslands annektering av Krim och följande sanktioner från PASEs sida var en av de stora frågorna som präglade arbetet i Europarådets parlamentariska församling även 2018. Som bekant valde Ryssland sedan sanktionerna införts att inte delta i församlingens arbete och sedan 2017 inte betala sin medlemsavgift till Europarådet. Den uteblivna betalningen från Ryssland uppgår till 20 miljoner euro per år. Detta har medfört ett substantiellt underskott i Europarådets budget, vilket skapat en utpressningssituation. Bland annat har den ryska duman krävt att alla bestämmelser i arbetsordningen som kan leda till att en delegation inte akkrediteras eller att nationella delegationen sanktioneras ska strykas. Den svenska delegationens åsikt i frågan har varit kristallklar. Europarådets principer är inte till salo. Handlingar som strider mot konventioner som Ryssland har undertecknat måste sanktioneras. Ryssland vill gärna sätta bilden att landets delegation är utestängt från arbetet. Så är det inte fallet. Delegationen får inte votera
men får delta i debatten. Det är fel att lyfta bort sanktionerna utan att Ryssland har dragit tillbaka sina trupper. Det går inte att annektera Krim och understödja paramilitära grupper i östra Ukraina och sedan fortsätta delta i församlingens arbete som om inget har hänt. Varje dag dödas människor i Donetsk och Luhansk-regionerna. Konflikten har hittills krävt över 10 000 människoliv. Barn och gamla lider svår nöd. Detta vidriga krig som pågår här i Europa måste ta slut. Fru talman, uppfattningen om Rysslands deltagande i parlamentariska församlingens arbete delar församlingen i två delar. Och av den anledningen kunde inte församlingen enas om de förslag på ändringar i arbetsordningen som föreslogs av en för ändamålet tillsatt extra kommitté. Trots detta, i december 2018, fattades beslutet att församlingen inte längre skulle ha möjlighet att frånta delegationen voteringsrätten vid val av generalsekreterare, domare och kommissionär för mänskliga rättigheter. Dock ledde inte heller denna eftergift till att Ryssland presenterade en delegation eller betalade sina skulder till Europarådet. Detta visar att eftergifter till totalitära regimer sällan leder till lösning av problemen. Ryssland fortsätter med sina provokationer och brott mot Minsk-avtalet. President Putins dekret som ger invånarna i Donetsk och Luhansk-regionerna rätt till förenklat ansökan om rysk medborgarskap undergräver Ukrainas suveränitet. Detta beslut, fattat strax efter presidentvalet i Ukraina, visar enbart Rysslands avsikt att destabilisera Ukraina och eskalera konflikten. Fru talman, betänkandet vi debatterar idag utgörs av redogörelsen för förra årets verksamhet i Europarådets parlamentariska församling. Av redogörelsen framgår att den svenska delegationen har varit mycket aktiv i församlingens arbete. Vi ligger i topp när det gäller deltagande i omröstningar och debatter. Vi skapar opinion för vårt svenska synsätt i ett internationellt sammanhang där många medlemsländer inte har kommit lika långt som Sverige i synen på mänskliga rättigheter. Ett exempel är rapporten Privat och familjeliv, att uppnå lika berättigande oavsett sexuell läggning, författat av delegationens dåvarande ordförande Jonas Gunnarsson. Antagandet av resolutionen var ett framsteg för de mänskliga rättigheterna. Ett steg från diskriminering och förtryck av regnbågsfamiljer till erkännande att vi människor är olika och att alla har rätt att själva bestämma över sina egna liv. Resolutionen uppmanade medlemsstaterna att se till att genom lagstiftning möjliggöra formalisering av unionen mellan två människor i samboskap, partnerskap eller äktenskap. Hur ett samhälle behandlar hbtq-personers rättigheter är en indikator för hur det samhället respekterar grundläggande mänskliga rättigheter. I dagsläget tillåter 16 av 47 medlemsländer i Europarådet samkönade äktenskap. Och i 11 länder finns möjligheten att registrera partnerskap för samkönade par. I resten av medlemsländerna saknas motsvarande rättigheter. Det är mycket sorgligt att det i så många länder förnekas homosexuella rätten att älska och leva familjeliv med någon av samma kön. Även i Sverige finns det individer som förtrycks. Jag talar om ungdomar i förorterna som inte vågar komma ut med sin sexuella läggning för att imamer har bestämt vad som är tillåtet.
Islamistiska hatpredikanter har bjudits till Sverige för att sprida homofobi, kvinnoförakt och antisemitism. Ofta har inbjudarna varit organisationer som uppbär offentliga bidrag. Som moskén i Gävle, där den ökände imamen Abu Raad sa i en intervju med Sveriges Radio att dödsstraff på homosexuella kan vara rätt i muslimska länder. Detta visar, fru talman, att arbetet i försvar för de mänskliga rättigheterna aldrig tar slut, inte ens i länder där lagstiftning finns på plats. En rapport som väckte många starka känslor var rapporten om hbtq-personers situation i den ryska delrepubliken Tjetjenien. Rapporten gav en skrämmande bild av ett samhälle där människor som förmodas vara homosexuella utsätts för förföljelse och tortyr, sanktionerade av delrepublikens ledning. I debatten deltog 5 svenska ledamöter som kraftigt fördömde denna utrensning och underströk Rysslands och president Putins ansvar för legitimerandet av president Kadyrovs agerande, bland annat genom den så kallade anti-gay-propagandalag som infördes i Ryssland 2013. Fru talman! Jag vill tacka mina kollegor som var medlemmar i den svenska delegationen vid Europarådets parlamentariska församling under 2018 för deras arbete. 7 av dessa har lämnat delegationen och 4 också riksdagen med det de har uträttat i sina respektive kommittén och i församlingen är inte glömt. Jag vill också rikta ett stort tack till Petra Sjöström och Anna-Sara Hultgård Tjernisch på riksdagens internationella kansli för ovärderligt stöd i vårt arbete. Slutligen yrkar jag bifall till betänkandet. Tack så mycket. Och då går ordet till Markus Wiechel, SD, för anförande. Tack, fru talman. Ännu ett år har gått sedan riksdagen behandlade verksamheten i Europarådet och dess parlamentariska församling. Och under våra sessioner under året så har vi debatterat ett flertal viktiga frågor såsom migration och flyktingpolitik, terrorbekämpning, hotet mot journalister och vikten av fria medier. Vi har även debatterat situationen för människorättsförsvarare och det begränsade utrymmet för frivilliga organisationer som tråkigt nog har blivit värre även inom flera av församlingens 47 medlemsländer. Och det här är naturligtvis någonting som vi måste se till att göra bättre. Aktuella och brådskande debatter har förts om Europarådets framtid. Rysslands annektering, eller vad jag skulle kalla för ockupering av Krim, situationen för mänskliga rättigheter i Turkiet, kriget i Syrien, situationen på Medelhavet och såklart återkommande Israel-Palestina-konflikten. Vi har diskuterat frågan om korruption, Rysslands deltagande eller snarare brist på deltagande i församlingen och en lång rad andra frågor. Det råder med andra ord inget tvivel om att det händer väldigt mycket i Europarådet och det är svårt att täcka allting för oss som svenska parlamentariker. Men vi har varit en väldigt aktiv delegation och det är jag så stolt över. Tack vare Europarådet har vi också kunnat bygga nya nätverk och vi har kunnat lära känna parlamentariker från så gott som hela Europa men även från andra delar av världen. Vi har fått chansen att träffa intresseorganisationer och sakkunniga personer som delat med sig av sina erfarenheter och av sin expertis tack vare olika seminarier och genom enskilda möten. Vi ser därmed svart på vitt hur viktig den här församlingen är, samtidigt som vi också tyvärr har fått se dess baksidor. Diskussionen om församlingens finansiering efter att Ryssland vägrat och slutat betala sin andel visar på vikten av en effektivisering av Europarådet.
Och att effektivisera Europarådets arbete är dessutom någonting som ändå skulle behövas med tanke på den låga närvaron av ledamöter både under kammarsittningar och utskottsmöten. Men även här är vi ett föredöme med vår höga närvaro. Samtidigt har diskussionen om Ryssland lyft upp en annan väldigt viktig aspekt i syftet med detta mellanstatliga samarbete. Och det är, vad kan vi egentligen förvänta oss av medlemsländerna? Det minsta vi bör förvänta oss är att man uppfyller de kriterier som finns för att vara en del av detta fina samarbete. Samtliga medlemsländer måste sträva efter att bli bättre och inte sämre. Men ändå så ser vi hur land efter land blir just sämre avseende alla de här fundamentala värdena som vi kämpar för. En oerhört tråkig utveckling som vi också även här måste göra vad vi kan för att vända. Vi Europavänner måste försvara Europarådets fundament, och det glädjer mig därför att församlingen har haft en så tuff och principfast hållning gentemot Rysslands fullkomligt oacceptabla agerande i Krim och östra Ukraina bland annat. Tänk om församlingen unisont hade visat samma driv i kritiken mot Turkiet som genom intåg i sina grannländer brutit mot internationell rätt och som sysslat med massarresteringar av politiskt aktiva regimkritiker. I Turkiet har vi fortsatt tvingats se omfattande statligt förtryck, trakasserier och avskedanden av offentliganställda. Det har därmed satt sitt allt mer auktoritära och odemokratiska styrelseskick på pränt. Fru talman, vi har under året sett hur den svenska delegationen också enats i en lång rad frågor. Jag tänkte komma med ett par exempel som var aktuella under 2018, men som vi röstade om så sent som under januarisessionen i år faktiskt. Samtliga närvarande svenska ledamöter kunde exempelvis förenas i synen på att Europa är i stort behov av Magnitsky-lagar, där personer som gjort sig skyldiga till brott mot mänskliga rättigheter oavsett nationalitet ska straffas. Riktad Magnitsky-sanktioner anses vara mycket effektiv just eftersom det straffar det fåtal personer som bär ansvar för vissa brott samtidigt som vanliga medborgare inte drabbas. Ett antal länder har gått i bräschen för att införa detta redan innan Europarådets rekommendation, men tyvärr inte Sverige. Tänk om samma enighet som den svenska delegationen har visat i Europarådet syntes här i Sverige om några veckor när förslag om just Magnitsky-sanktioner kommer att behandlas här i den här kammaren. Jag hoppas att vi enat kan följa upp vårt ställningstagande, vårt gemensamma ställningstagande i Europarådet. Och en gång för alla införa den här lagstiftningen i Sverige i enlighet med vad vi gemensamt har föreslagit där. Fru talman, en annan viktig fråga där samtliga svenska ledamöter i delegationen utom Vänsterpartiet varit överens är synen på Kairodeklarationen och hur denna sharia-deklaration överensstämmer eller snarare inte överensstämmer med Europakonventionen om mänskliga rättigheter. Vi Sverigedemokrater ser som bekant Kairodeklarationen som ett direkt hot mot den fria världen och det fundamentala värden som vi har i Europakonventionen. De två är på intet sätt kompatibla med varandra, vilket lyckligtvis nu också Europarådet har tydliggjort. Samarbetet över nations- och partigränser, som vi ofta ser i Europarådet, är också någonting jag skulle vilja lyfta upp. Det stärker en församling som arbetar just med demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Och jag kan som konservativ i Europarådet skriva på motioner tillsammans med liberaler och socialister. Och det är egentligen inte så konstigt. De frågor vi behandlar i Europarådet berör ju ämnen där vi ofta också har samma mål. Och vad vi har sett är också att vi i många fall har samma syn på hur vi ska nå det målet. Fru talman, det här är en styrka och det är någonting som jag hoppas att vi kunde lära oss mer av här i Sverige. Och avslutningsvis vill jag likt Boriana tacka övriga medlemmar av den svenska delegationen. 2018 antogs 55 resolutioner och 26 rekommendationer i Europarådet. Det är väldigt mycket.
Och vår delegation har som vanligt varit en väldigt aktiv grupp och vi har medverkat i församlingens arbete på ett föredömligt sätt. Och jag vill med detta säga att jag också ser fram emot vårt fortsatta arbete tillsammans och tacka för den här tiden och även tidigare ledamöter. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då går ordet till Kerstin Lundgren. C. Tack, fru talman. Ja, imorgon, den 9 maj, firar vi Europadagen. Den 5 maj firade vi början till vad som nu är EU, nämligen Europarådets bildande. Det var då 70 år sedan man undertecknade avtalet i London. Inspirerade som man var av Winston Churchill och hans arbete på ruinerna av andra världskriget. Att förena Europa. Det är alltså nästan 49 år sedan, eller sedan 49 så har det alltså gått nästan 70 år då sedan man skrev under avtalet nästan på fredsdagen. Då var det 10 europeiska stater som bestämde sig för att bilda Europarådet. Idag är det 47 medlemsländer. Drygt 800 miljoner människor. Medlemsländer ska vara demokratiska länder. De ska respektera mänskliga rättigheter. Ha fungerande rättssystem. Europakonventionen ska ratificeras. Med Europadomstolen som utdömare ytterst när det gäller konventionens innehåll. Dödsstraff ska inte förekomma. Konflikter skulle lösas vid förhandlingsbordet. Rättvisa som fungerande rättsväsende för alla medborgare skulle lösa konflikter mellan människor. Och så såg vi utvecklingen fram tills Ryssland med militära medel agerade och tog delar utav Georgiens territorium, delar utav Ukrainas territorium och ockuperar allt jämt. Det här är naturligtvis en väldigt tragisk utveckling som vi har sett. Vi välkomnade ju efter Berlinmurens fall länder som hade verkligen levt under kommunismens ok, Sovjetunionens förtryck av människor, tankar, ord, förtryck av frihet och rättvisa. Vi välkomnade och hoppades och ville jobba för att vi skulle alla skapa den gemensamma rättsgrunden för Europas medborgare genom Europarådet, med Europakonventionen som grund. Men vi har sett hur det här har eroderats, fru talman. Ungern kom först med som medlemsland 1990. Montenegro är det senaste landet som har kommit med. 23 nya medlemmar sedan 90-talet, sedan Berlinmurens fall. Alla utom Vitryssland, Kosovo och Vatikanstaten. Den parlamentariska församling som jag har haft förmånen att tillhöra i 11 år är rådgivande församling. Men vi är också granskare, har varit granskare av utvecklingen med hjälp av kommissionären, MR-kommissionären och dennes rapporter och arbete. Men också av de många expertorgan som just är en del av fördelen med Europarådet. Som baserar konventioner, bygger gemensamma baser som följs upp av expertorgan. Och på det sättet kan vi granska hur vi som medlemsstater lever upp till våra åtaganden, det vi har signerat och skrivit under.
Och den parlamentariska församlingen, fru talman, är också till skillnad från många andra faktiskt makt. En maktförsamling. Den parlamentariska församlingen utser domarna till Europadomstolen som ytterst prövar mänskliga rättigheters ställning i våra medlemsländer. Och vi har också möjlighet och haft möjlighet att följa mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatlighet och kan faktiskt införa sanktioner om någon bryter mot de åtaganden som man har gjort som medlemsstat när man blev medlem. Vi är Europarådets parlamentarikerförsamling är således inte ett konsensusorgan där någon stat kan ha vetorätt. Och det har retat, fru talman, det har retat flera utav medlemsstaterna, inte minst när man ser utvecklingen under de senaste 10 åren. Ryssland är ju alldeles uppenbart irriterad. Irriterad för de sanktioner som infördes 2014 efter annekteringen av Krim och det krig som pågår. Ryssland är irriterad därför att vi inte backar. När Europarådets parlamentarikerförsamling säger att inget ändras på marken, inget ändras i sanktionssystemet. De vill kunna bryta mot regler, mot konventioner, utan konsekvenser. Och så har man ju faktiskt gjort. Och då är det mer än just det här. Man har åtaganden om att inbjuda för valövervakning. Det har man inte gjort. Man har åtagande att säkra att man har tillträde till hela territoriet som för att monitorera, övervaka. Man har inte släppt in monitorer. Och man har inte tillträde till Tjetjenien som är det svarta hål för mänskliga rättigheter som vi alla vet om. Trots det så har de inte tagits tydligt i örat från ministerkommittén. Och vi har som sagt sett hur det här har eroderats även tidigare. Ungern, redan 2013 hade jag en rapport som krävde att man skulle börja öppna monitor för monitorering av Ungern på grund av den illiberala utveckling vi kunde se. Hoten mot rättsstat, demokrati och civilsamhället. Och det vi också kunde se och som har präglat de sista åren, jag vet att jag drar över lite av tiden här, fru talman, men avslutar. De senaste åren har vi också sett då korruptionsskandalerna som har följt med in i vårt system och som vi inte har varit rustade för att möta. Vi har länge talat om kaviardiplomatin från Azerbaijan och den har varit synlig. Och vi har haft ett uppdrag och en uppgift att rensa och vi har gjort det från parlamentarikerförsamlingen de senaste åren. Det har inte varit enkelt och jag vill inte säga att det är över. Men det har varit ett viktigt städarbete. För att korruptionen är ju det instrument som de illiberala krafterna använder som smörjmedel. För att få möjlighet att styra vid sidan om i systemen. Och det har vi sett. Fru talman, det finns flera trojanska hästar i systemet som är viktiga att se. Ryssland har jag redan berört. Azerbaijan har jag nämnt. Och vi har Turkiet. Turkiet som alldeles tydligt agerar, inte minst när man ser nu omvalskraven i Istanbul. Efter ett val som bedömdes som rättvist och schysst. Så är det alltså alldeles uppenbart att Turkiet går i fel riktning. Och det var bra att vi under 2018 kunde öppna för monitorering. Det ledde till att den turkiska delegationen i princip lämnade och var beredd att göra samma som den ryska delegationen. Att säga att gör ni så här så lämnar vi. Och de gjorde som den ryska delegationen. De drog in de pengar som de själva hade
skjutit till tidigare för att få ökat inflytande. De drogs tillbaka. Och nu är det upp till parlamentarikerförsamlingen och det är upp till oss alla att fundera på om vi ska låta oss utpressas eller om vi ska fokusera, vara beredda att ta den här fighten till, för den kommer att vara viktig för oss som vill stå upp för demokrati, för rättsstat och för mänskliga rättigheter. Då handlar det om att se uppdraget som är Europarådets. Det är inte att göra allt och vara en klubb för alla. Det är att fokusera på de centrala uppgifterna som är mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens funktion i vårt Europa. Klarar vi den uppgiften, då kommer vi kunna fira 100 år och 100-årsdagen. Men klarar vi det inte, då kommer Europarådet att eroderas. Och jag hoppas att mina kollegor framåt kommer att ta fighten och att vi här också från Sveriges riksdag kommer att göra det. Och med det, fru talman, så vill jag tacka också mina tidigare kollegor i delegationen från 2018. Jag vill tacka delegationsledaren som ju då inte är här. Vice är här i form av Boriana Ågren. Och sen vill jag också tacka sekretariatet och önska lycka till i fighten som är viktig framåt, fru talman. Tack och bifall till yttrandet. Tack så mycket. Och då går ordet till Lotta Jonsson Fornarve, V. Tack, fru talman. Vi debatterar nu Europarådets parlamentariska församling. Och jag satt med i den svenska delegationen under förra mandatperioden som rapporten i huvudsak berör. Utskottet konstaterar ju mycket riktigt att arbetet i Europarådet under 2018 fokuseras på de tilltagande utmaningarna för mänskliga rättigheter i medlemsstaterna. Tyvärr så kan vi konstatera att utvecklingen går åt helt fel håll i flera europeiska länder när det gäller respekten för mänskliga rättigheter, organisations- och mediefrihet, kvinnor och hbtq-personers rättigheter. Särskilt oroande är utvecklingen i länder som Ryssland, Turkiet, Ungern, Rumänien, Azerbaijan och Polen. I en tid när Europa står inför stora utmaningar med ökade motsättningar och spänningar så blir det extra viktigt att Sverige stärker sitt engagemang i Europarådet och intensifierar arbetet för Europarådets kärnvärden om att värna de mänskliga rättigheterna, rättsstatens principer och ett demokratiskt styrelseskick. Europarådet är trots allt det enda mellanstatliga organ där i stort sett samtliga europeiska länder ingår och utgör därmed en viktig plattform för dialog, utbyte och samarbete. Jag håller också med ledamoten Ola Möller om att vi måste bli bättre på att föra ut Europarådets arbete här i Sverige och i vår egen riksdag. Fru talman, en fråga som under lång tid varit särskilt bekymmersam för Europarådet, det är ju synen på Rysslands deltagande. Europarådet har alltid varit restriktivt när det gäller sanktioner. Det tycker jag är bra. Men när det gäller Ryssland, då är den svenska delegationen helt överens om att det var riktigt att införa sanktioner som innebär att den ryska delegationen fråntog sin rösträtt i den parlamentariska församlingen. Detta på grund av det allvarliga folkrättsbrott som Ryssland begick och fortfarande begår mot ett annat medlemsland genom annekteringen av Krim och de fortsatta aggressionerna i östra Ukraina. Nu pågår ett arbete med att se över regelverket och det finns en risk för att det kan bli svårare att genomföra sanktioner i framtiden. Något som kan leda till att Ryssland får tillbaka sin rösträtt utan att landet gjort några förflyttningar i sakfrågan. Något jag i sådana fall djupt beklagar. En annan fråga som tagit mycket av Europarådets tid i anspråk är frågan om korruption. Efter korruptionsanklagelserna mot vissa personer inom Europarådet beslutades att tillsätta en oberoende extern utredning där Elisabeth Fura från Sverige ingick. Och det är glädjande att den svenska delegationen var mycket aktiva med att få utredningen till stånd. Utredningen presenterade sin rapport i april 2018
och kom bland annat fram till att det förekommit korruption med koppling till Azerbaijan i några fall. Det är nu viktigt att arbetet mot korruption fortsätter i Europarådet och att rapporter följs upp kontinuerligt. Europarådet måste självklart stå helt fri från korruption. Det är avgörande förtroendefråga som är extra viktig för en organisation som Europarådet. Fru talman, Europarådet diskuterade och antog ett stort antal resolutioner runt viktiga frågor som exempelvis jämställdhet, migration, flykting, mediefrågor, fredsprocessen Palestina-Israel, idrott, språk, kulturfrågor. Det är omöjligt att gå in på alla dessa resolutioner, men jag tänkte passa på att lyfta några. Frågan om mediefrihet och journalisters möjlighet att verka har varit uppe vid flera tillfällen. Men även frågor som rör de nya utmaningar som digitaliseringen innebär på gott och ont. Frågor om hur man ska bemöta fake news, hat och hot på nätet och journalisters arbetsvillkor i den nya digitala miljön har belyst. Ett land som kritiseras hårt när det gäller inskränkningar i mediefriheten, det är Turkiet. Ett land där ett mycket stort antal journalister sitter fängslade. Men journalisters möjligheter att verka begränsas även i andra europeiska länder, som exempelvis Azerbaijan, Ungern och Ryssland, där oberoende journalister får allt svårare att verka. Tyvärr så ser vi inga förbättringar i Turkiet när det gäller respekten för de mänskliga rättigheterna, utan snarare tvärtom, vilket också bekräftas av en rapport som kom i januari i år. Den kurdiska befolkningen är särskilt utsatt och Turkiet fortsätter att angripa kurder både inom och utanför landets gränser. Vänsterpartiet HDP har drabbats särskilt hårt, bland annat genom att ett stort antal av deras demokratiskt valda ledare på olika nivåer sitter i fängelse. Det är mot den här bakgrunden mycket bra att den parlamentariska församlingen med full kraft fortsätter övervakningsförfarandet gentemot Turkiet. En annan resolution som jag skulle vilja uppmärksamma är den om förföljelserna och de mycket grova övergreppen mot hbtq-personer i Tjetjenien. Ryssland uppmanades återigen att påbörja en opartisk och effektiv utredning av förföljelserna. Tyvärr kan vi konstatera att det inte bara är i Tjetjenien som hbtq-personer utsätts för övergrepp och förföljelser i Europa. Det är viktigt att Europarådet fortsätter engagera sig och följa frågor med koppling till hbtq-personers situation och rättigheter. Ytterligare en resolution som jag skulle vilja belysa är den om nya restriktioner för NGO-aktiviteter i Europarådets medlemsländer. En attack på civilsamhället är en attack på demokratin. Det är djupt beklagligt att ett antal medlemsländer begränsat möjligheten för civilsamhällets organisationer att verka. Särskilt allvarligt är situationen återigen i Turkiet, där hundratals organisationer stängs ner. Men situationen för civilsamhället är exempelvis också bekymmersam i länder som Polen, Ungern, Ryssland, Rumänien och Azerbaijan, för att nämna några. Slutligen vill jag nämna två viktiga resolutioner där den svenska delegationen var mycket aktiv. Det gäller resolutionerna om tvångsäktenskap och barnäktenskap. Två viktiga resolutioner som uppmanar medlemsländerna att kraftfullt agera mot både barnäktenskap och tvångsäktenskap. Det är glädjande att Europarådet lyfte och stärkte sitt ställningstagande runt dessa viktiga frågor. Och jag tycker att det är av yttersta vikt att jämställdhetsfrågan utifrån olika aspekter även fortsättningsvis står i centrum för Europarådets arbete. Fru talman, slutligen så vill jag tacka tjänstemännen, sekretariatet och ledamöterna för det goda samarbetet i delegationen under förra mandatperioden. Och jag vill också önska den nya delegationen ett stort lycka till med ett fortsatt viktigt arbete i Europarådet. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då går ordet till Robert Halef, KD. Tack, fru talman. Vi diskuterar Europarådets parlamentariska församling. Europarådet bildades 1949 och har sedan dess varit en huvudaktör när det gäller att skapa en gemensam europeisk värdegrund baserad på krav på mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer.
Ett av de viktigaste uppdragen är att åstadkomma ett nära etablerat samarbete mellan medlemsländerna för att värna mänskliga rättigheter och demokrati. Sverige var en av grundarna när Europarådets stadgar undertecknades, och efter Berlinmurens fall har antalet medlemmar fördubblats. Europarådet har nu 47 medlemsländer. Den parlamentariska församlingen har 324 medlemmar och lika många suppleanter. För att bidra till demokratisk utveckling i andra länder bygger Europarådet relationer till fler länder i grannskapet genom partnerskapsstatus och med närvarorätt. Fru talman, Europarådet har stor samverkan med EU-parlamentet, FN:s generalförsamling och många andra FN-organ såsom OSSE, UNHCR, FN-flyktingskommissarie, IPU samt Nordiska rådet med mera. Medlemskap i Europarådet förpliktar och bidrar till att stärka de rättsliga institutionerna och främjar säkerställandet av de mänskliga fri- och rättigheterna i medlemsländerna. Fru talman, Europarådets parlamentariska församling har under de gångna åren aktivt verkat för ökad respekt för mänskliga rättigheter i medlemsstaterna och debatterat de ökade utmaningarna för mänskliga rättigheter i vissa medlemsstater. Frågor som debatteras och hanteras i utskotten är bland annat migration och flyktingar, terrorbekämpning, korruption, hotet mot journalister och fria medier, Rysslands annektering av Krim, situationen för mänskliga rättigheter i Turkiet, kriget i Syrien, terrorfinansiering och terrorbekämpning samt Europarådets framtid. Fru talman, Europakonventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna är Europarådets främsta grundpelare. Att rådets 47 medlemsländer, inklusive alla EU-medlemsländer, har ratificerat konventionen är en stor demokratisk bedrift. Att konventionen följs och övervakas av Europadomstolen med sina 47 domare från samtliga medlemsländer är av stor betydelse så att medlemsländerna uppfyller sina åtaganden. Fru talman, under de senaste åren har en del medlemsländer inte uppfyllt efterlevnad av åtagandena i Europarådets stadgar, Europeiska konventionen för mänskliga fri- och rättigheter, och detta är beklagligt. En fortsatt försämring för mänskliga rättigheter i en del länder är faktum, och att vissa medlemsländer inte lever upp till sina åtaganden är inte acceptabelt. Människorättsförsvarare och fria medier ifrågasätts. Invånare frihetsberövas på grund av politiskt engagemang. Civilsamhällsorganisationer som lever under ständigt hot och journalister fängslas. Denna utveckling bör motverkas och Europarådet bör aktivt verka för ökad respekt för människovärdet och mänskliga fri- och rättigheter. Fru talman, ett enat Europaråd som håller fast i sina principer och lever upp till Europarådets grundläggande värden kan bidra till bättre utveckling världen över. Det ligger stort ansvar på dess medlemsländer och samarbetsorganisationer att stärka demokrati, främja öppenhet, rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Inte minst bekämpa terrorism och rasism. Fru talman, intolerans och islamistisk terrorism har under det senaste decenniet ökat. Flertal islamistiska terrororganisationer som fördriver människor från sina hemtrakter och begår folkmord och brott mot mänskligheten bör stoppas och lagföras och all radikalisering motarbetas. Terrorismen har under de senaste åren drabbat många medlemsländer med tusentals dödade och skadade. Sverige har drabbats av två terrordåd och vi har nu en pågående rättegång mot tre terrorister för planering av terrordåd i Sverige. Fru talman,
Nu när kriget i Syrien går mot sitt slut kommer terrorgruppen Islamiska statens anhängare fortsätta med terrordåd för att sprida sina hatiska propaganda. Senast fick vi bevittna detta på påskdagen där över 250 personer, kristna troende, dödades och över 500 skadades i samordnade attacker mot kyrkor och hotell i Indonesien. Fru talman, antisemitism och intolerans ökar och de högerextrema krafterna får allt större utrymme i beslutande församlingar. En utveckling som Europarådet bör motverka. Även i vårt land utsätts invånare för diskriminering och förföljelse. I Malmö har under det senaste decenniet många judar trakasserats och de känner sig otrygga och lämnar staden. En utveckling som är skrämmande som bör med kraft motverkas. Detta är en stor utmaning som Europarådet bör ta sig an och prioritera i sitt arbete framöver och bekämpa alla onda krafter som vill destabilisera våra öppna samhällen. Fru talman! De svenska ledamöterna är aktiva i församlingens olika verksamheter och bidrar stort vid sessioner och utskottsarbete samt vid valobservationer. Europarådets arbete är viktigt och nödvändigt för att bidra till fred, frihet, demokratisk utveckling och hållbara samhällen med respekt för mänskliga rättigheter. Med detta, fru talman, tackar jag för ordet. Tack så mycket. Därmed är talarlistan blank. Är debatten med anledning av ärendet utrikesutskottets betänkande 6, Europarådet, därmed